Glimt Värmland presenteras i samarbete med Din försäkring är Värmland, med de nöjdaste kunderna på bil- och företagsförsäkring, och Skoghalls Folkets Hus. Vi är på mässan, vi marknadsför oss i och med utbyggnaden av fibernäten som finns här i Karlstad och hela Värmland egentligen. Så är vi här och marknadsför oss, våra tv- och bredbandstjänster, och sprider ordet om Zappa och Sveriges kundvänligaste företag. Ja, den här med utbyggnaden, den fyller på hela tiden. Det fyller på hela tiden, det stämmer. Och det är ju regeringen som bestämt att det ska bli fibriserat hela Sverige. Det är datumet eller året när det ska vara klart, det vet jag inte, men det är ju på god gång i alla fall. Och med fibern så kommer väldigt mycket möjligheter för oss på Zappa att leverera tv och bredband hem till svenska folket. Vi på Glimt TV här använder oss också av Zappa här, och bra tjänst. Precis, och det är väldigt roligt att vi kan ha samarbeten med lokala tv-kanaler som gör reportage och så, som nu till exempel, att vi syns tillsammans. Väldigt roligt. Annars, vad tycker du om mässan? Mässan är bra. Jag tycker det är bra. Bomässan är alltid en favorit här, speciellt i Karlstad, eftersom vårt varumärke är väldigt stort här också. Jag och mina kollegor här, det är fjärde bomässan vi är på just nu. Men jag får nog säga att Karlstadmässan hittills har varit den bästa. Det var lite tufft att gå in i den här Zappamontern här, för att nu har jag frågat dig, du håller på Frölunda. Du håller på Frölunda. Vilka håller du på? KK. Skulle jag säga. Men det är ju mer i allsvenskan numera då. Karlskrona då, ja, okej. Men trevligt att träffa er. Ja, detsamma. Detsamma, kul att vara här. Tack. Det ser ut som att det är både städning och dammsugning flera i ett. Ja, du har båda dammsugning och tvättning i ett här. Så den skurar golvet samtidigt som den dammsugar. Och då sparar du mycket av tiden på hemrengöringen då, på städningen hemma. Sparar halvten av tiden kan man säga. Och det här är ju en rengöringsmaskin du kan använda till det allra mesta hemma. Då. Det att du kan dammsuga och tvätta golvet är en av dem. Mm. Okej, så man kan säga till städhjälpen att de är utbytta då, eller? Ja, tyvärr. Städhjälpen får ingen jobb. Kan du göra jobben själv? Hur är det på ström förstås det här, och den berätta lite om själva maskinen. Ja, den är tillverkad i Tyskland. Den har en genomsnittlig levealder på 20-25 år. Och den gör, du kan både dammsuga golvet, du kan dammsuga mattan, du kan tvätta soffan, du kan tvätta mattan, du kan även ta fönster och så där. Så du har en multi-rengöringsmaskin. Berätta lite om den här produkten här. Jag kom in hemma med Axberg och du säger att du kan lösa det. Ja, just den här är en uppladdningsbar enhet med egentligen massagetummar istället för massagekurer som många har idag. Utan vi har tillverkaren här av den anledningen väldigt långa tummar för att komma åt till exempel nackrosett som sitter här, som styr väldigt mycket av huvudvärken som finns då. Jätteenkel att jobba med. Jag behöver ingen kabel eller någonting. Sen kan du flytta den här på andra ställen just nacken beroende på. Men nu tar vi nacken i ditt fall eftersom du hade lite ont i nacken då. Jag såg då olika varianter på de här sakerna som masserar här, lite större och lite mindre. Ja, vi har en serie som vi kallar Future-serien som vi lanserar för 6 månader sedan med egentligen 4 olika produkter. Egentligen med helt olika massagestrukturer än vad andra produkter som vi har haft tidigare, som är lite roligt faktiskt. Det är ingen annan som har just de här rörelserna eller som vi har på just de här produkterna. Ja, vi är ju med här för att visa upp vår verksamhet och visa vilken viktig del av Karlstad vi är. Med både vår fjärrvärme, elhandel, renhållning och även förnyelsebar elproduktion. Hur ser det ut då? Går det framåt? Tekniken är ju, det har ju förändrat sig genom åren här. Ja, det gör det ju hela tiden. Det är ju stora förändringar och nu är det mycket frågor om solceller. Det är mycket solcellsinstallationer där ute och där är ju vi en aktör i och med att vi kan köpa överskott och så vidare och hjälpa våra kunder med sådana avtal.
Så man kan alltså solenergi från Karlstad Energi också när alltså? Nej, det är om du producerar på egen hand så måste du göra av med solenergin på något vis. Och det första är ju den förbrukning du har i din egen fastighet, men också det som blir över, det kan vi köpa. Det här är ju ögon istället för glasögon. Precis, så är det. Förklara lite. Då kan man göra ett linsbyte till exempel. Och då blir man av med läskasögon och terminalglasögon och sådär. Man kan även göra en ögonlaser. Och då blir man också av med sina glasögon. Ögonlaser är för de som är lite yngre. Och linsbyte gör vi när man har kommit upp i 45-50 års ålder. Det går ju inte att göra på vem som helst. Men det är många här alltså som kan bli av med sitt glasögonbehov då, efter en behandling av er. Precis. Alla ögon ser olika ut, så att vissa ögon kan vi inte operera, men alla synfel kan vi operera. Och det här, växer det i Sverige eller hur ser det ut och era sätt att göra det här? Ja, allt utvecklas ju, så är det ju. Så att det blir mer och mer populärt, absolut. Jag ser en värmepump här också. Berätta, vad har ni att erbjuda? Ja, vi har ju termia värmepumpar och det är ju värmländskt tillverkat. Så att det är klart att det är ju det man ska ha idag och det är ju den bästa på marknaden då. Det har ju varit mycket, det har ju varit pellets och det har varit sol och det har varit allting. Varför ska man använda värmepump? Nej, alltså pellets och så här blir väldigt dyrt och så är det ju mycket jobb med det och tar väldigt mycket utrymme och är bergvärme, det är ju komfort, behagligt, blir varmt och gött. Det är både kostnadseffektivt och lättskött. Det är så, ja. Det trummar på bara detta där. Hammarö Stenforum, jag ser det är mycket olika varianter, det är sånt som inte jag har sett förut. Hur är utvecklingen på det här med sten? Ja, den är ganska stor faktiskt. Det har gått väldigt mycket. Folk lägger väldigt mycket pengar nu för tiden på trädgård och de vill ha det snyggt och fint. Och sten är ju hållbart. Det har varit länge. Och det syns att det har hänt någonting på utsidan i din garageuppfart eller till stenmur eller vad det nu kan vara som du önskar. Det gillar de. Ja, det är mycket olika varianter på att vad jag har sett nu. Det är lite individuellt hur man vill ha det. Ja, det är det. Du får ju, vi gör ett förslag till dig. Där du önskar du vill ha, då får du kostnadsförslag, gratis offert, hembesök. Och så ger vi förslag på det vi tycker skulle passa om du inte vet själv. Eller någon så gör vi det du önskar, helt enkelt. Det ser ut så här som ni inte gjorde förr. Här ni kapar stenar och ni pusslar. Vi kapar sten och pusslar och får ihop ett. Nu är det ju vinter och kallt, så där, men det börjar gro nu ändå för poler nästa år. Ja, det är det, helt klart. Det är många som planerar inför våren och ute i god tid och sånt där. Och det gäller att vara där för att hinna med och få poolen klar med allt som ska vara runt omkring ända till våren och sommaren kommer då. Du har ju hållit på en hel del år med det här. Berätta om utvecklingen som har skett med pooler. Ja, det är ju lite små detaljer just som det är nu. Då går det mer och mer åt automatik och även med appstyrning. Allt från städrobotar till reningsanläggningar. Och allt ska styras i telefonen helt enkelt. Så att det är väl det stora hela just nu då. Det ska vara bekvämare att ha pooler då? Ja, det är det. Och mer går åt hållet att folk vill gärna ha hjälp med poolen. Serviceavtal och såna där saker. De vill bada och ha roligt bara. Och nu då, du har ju inte bara pooler utan du har ju andra modeller också. Ja, det är ju spabad, det är ju det som växer väldigt mycket. Och mycket där folk vill ha riktigt bra grejer så att, som de vet håller och klarar våra klimat. Då. Och sen så, då kan man ju sitta i den året runt. Ja, jajamän. Det är flera som köper både pool och spa så kan de gå fram och tillbaka och värma sig lite emellanåt. LB-hus, är du i hustankar? Ja, i framtiden. Vad är det som du tycker är viktigt när du ska köpa ett hus? Då? Ska det vara enkelt att sätta upp eller vad är det? Billigt och bra är väl en bra grund. Okej, då kontrar vi över här till Henrik Hell på LB-hus. Vad har du att erbjuda? Ja, jag hoppas jag ska kunna erbjuda en byggsats eller ett stormonterat hus till honom för att han vill göra en del själv. Okej, hur går processen till? Ja, om man väljer en byggsats då kommer han ju göra hela entreprenaden själv och vi levererar ett huspaket till honom. Så kommer han montera upp det själv. Och det är enkelhet som gäller här? Det är framförallt att han vill göra den stora biten själv och att han får alla delar levererade till sig. Vad säger du om det? Ja, jag uppskattar att kunna göra en del själv och ta till min takt. Du är handy?
Nej, tyvärr. Men du gillar att... Jag gillar att försöka. Vad har ni att erbjuda här på mässan idag? Ja, men idag visar vi lite av badrum och egentligen en större helhet av badrum också. Allt från klinkerkakel till inredning med möbler, duschväggar. Och försöker hjälpa kunder att få en helhetsbild egentligen då i allt från färgsättning och val av material. Då. Och även kaminer med tillbehör till det, spabad. Ja, en större helhet egentligen från oss då, med allt från parkettgolv till mattor och allt vi erbjuder egentligen. Det handlar ju mycket på den här, i det här med badrum och allting. Vad tänker du? Att det är en väldigt intressant bransch. Och det är väldigt kul bransch att jobba i eftersom det är många konsumenter som inte riktigt vet vilka val de ska göra. Och få jobba med och guida dem i den djungeln som är väldigt spännande. Har du några konkreta tips på vad man ska tänka på när man vill ha ett nytt bad? Det är ju att samla inspiration så man vet när man kommer in till butikerna. Oavsett om man kommer till oss eller söker sig runt på marknaden. Och veta vad det är för stil eller känsla eller liknande som man söker. Fyll på lite där. Ja, nej men det är ju, vårt jobb i stora hela handlar ju mycket om att hjälpa folk och inspirera dem egentligen till att hitta ett trevligare hem. Eller få inspiration till att göra någonting annat hemma. Det är det, stubbutiken levererar ju egentligen allting för inomhus. Allt från nyproduktioner till renoveringar. Så att vårt jobb handlar ju mycket om att inspirera och hjälpa folk att få inspiration till att vilja göra om eller göra någonting ännu mer av det de hade tänkt från början. Om du skulle göra ett själv, du kanske redan har ett, vad skulle du välja? Om jag skulle göra ett badrum menar du? Ja, jag byggde ett senast nu för bara någon månad sedan och det var granitkeramik i stor format, 60-60 plattor, två toner, en mörka ton på golvet, en samma ton fast ljusare grå på vägg, mixade upp med mässing i både blandare och handfat, eller i blandarna då, väggtänkt toalett, ja. Jag är lite äldre, det var ju alltid männen kanske som bestämde mer om det förut, men nu är det kvinnor som kanske är bättre på inredning. Ja, men det tror jag idag finns ett genuint intresse hos både män och kvinnor. Och jag tror det är viktigt att hitta en gemensam nämnare som en familj eller ett par som kommer in och söker inredning till sitt hem. Det här, den här typen av, är det grill eller vad är det, berätta? Det här är en rökfri kolgrill. Det är en tysk patent på den här. Kallas för Lotusgrill. Du grillar med kol. Man ryker inte. Du kan ha den på bordet. Du kan ställa den i gräset. Den är i princip brandsäker. Men vi får inte kalla den brandsäker. Eftersom det är kol. Det här är lite annat än en engångsgrill, så att det är ingen fara här alltså? Det här är ingen fara. Det är absolut ingen engångsgrill. En engångsgrill tar halva dagen att tända. Och när den är som bäst, då har du ätit färdigt. Den här kan du börja grilla från 3-5 minuter från där du tänder den. Beroende på väder då. Hur länge har den här funnits? Jag har inte sett den här modellen själv någon. Den har funnits nu i världen ungefär 10 år. Säljs i 54 länder. Och vi har då haft distribution av den i Sverige fjärde säsongen nu. Och den har mottagits väl för att den, ja, men jag menar, så har den på bordet när man sitter ute. Det är ju suveränt. Jo, och i husbilen, i husvagnen, på balkongen, om du inte får grilla med kol på balkongen så ryker inte den här. Va? Så du kan grilla, du stör inte grannarna. Du kan grilla med den här på balkongen eller utflykten. Ja. Du har ju någonting i handen här och vi hade något här, berätta. Precis. Vad är det här för något? Det här är då en teppanyakipanna. Som jag då kan, ja, grillplatta. För att det är ju så att folk tycker inte att det är grillat om det inte ränder på. Så här har vi ränder. Eller om vi vill steka pannkaka, då använder vi den där sidan. Men du väljer ränder? Jag väljer inte den här. Rätta lite grann om takvård. Takvård, ja. I princip alla tak som är gjorda av betong
tegel, skiffer har ju egentligen mossa och påväxt på sig. Så det är det vi arbetar med att ta bort. Det är ju alltså mossa, grönmossa som växer på taken och även de här svarta algerna som finns då. Och det är ju ett ganska stort problem. Det växer egentligen mer idag än vad det gjorde för 10-15 år sedan. Så att det har blivit ett väldigt utbrett problem. Så det hjälper vi kunderna med. Att förlänga takets livslängd istället för att byta för tidigt. Varför växer det mer nu för tiden då? Det finns väldigt mycket olika studier om det. Många tror att det blev skitigare luft. Många tror att det blev renare luft. Jag tror personligen att det är renare luft vi har att göra med. För när folk eldade med olja och mer tungmetall i luften helt enkelt, som gjorde att mossan inte trivdes lika bra. Men jag tror många kan se det både på garageuppfarter och plattor och stengångar och sånt. Det växer ju på allt idag. Så att det har blivit mer. Har det blivit. Hur gör du när du vill få taket rent då? Ja, det är ju skraparbete till största del. Vi går inte på med en högtryckstvätt. För det sliter mer på ytan och det blir ett jädra söl, rent ut sagt. Så att det är skraparbete. Skrapar bort ungefär 80-85-90% av mossan. Sen lägger vi på en kembehandling som tar död på allt som växer. Och därefter gör väder och vind sitt då. Så snö och regn tar successivt bort påväxten då, helt enkelt. Så att det är ett väldigt skonsamt sätt att få ett taket rent. Så, två saker då egentligen, för att det ser ju fräschare ut när det inte är en massa mossa på taket och sen så blir livslängden på taket längre också. Ja, men precis. Livslängden, alltså ett takbyte brukar vi säga, kommer man ju aldrig ifrån. Men man kan skjuta upp det väldigt, väldigt långt i framtiden. Och de har gjort studier på Chalmers som har bevisat att ett betongtak står sig ungefär 100 år. Under rätt förutsättningar givetvis då, och det är ju fritt från påväxt. Så att man kan förlänga takets livslängd betydligt med en sån här behandling kan man ju. Bra mässa, bra start på en fredag som annars brukar vara lugnt. Så det var en skön start tycker jag. Mycket frågor. Handlar det mycket med portar och sådär? Du har ju varit med ett tag, har det hänt mycket genom åren? Ja, men lite upp och ner från år till år. I år var ganska lugnt år tycker jag. Annars tycker jag på mina 4 år här så har det gått bra. Vi har fördubblat omsättningen och så vi har bra fart. Både på dörrar och entrédörrar och industriportar. Så vi är nöjda. Utvecklingen av själva portarna i sig, händer det mycket där? Det är väl, det ska köras med mobil och såna här grejer? Ja, men den utvecklingen går ganska långsamt tycker jag. De flesta idag är nöjda med handsändare och kodlås och så vidare. Men visst, det kommer säkert här också, som i alla andra branscher tror jag. Vad är det för något speciellt med era fönster? De är energieffektiva, säkerhetsklassade och så har vi antifoggrutan som vi inte får kondensbytterutan som många får idag. Det är liksom de tre punkterna som jag känner är starkast som vi kan konkurrera med kvaliteten. Det händer ju mycket med fönster. Jag fick själv nya fönster för några år sedan och det blir tystare och det blir varmare allting. Mm. Det blir ett totalt bättre klimat i lägenheten eller huset som du sa. Och med våra fönster får det extremt. Vi ligger liksom i topp när det gäller energi och säkerhet. Detta va? Så att det kan vi konkurrera väl. Vi ligger på Kasernhöjden. Vi flyttade dit i mars i år så vi har inte legat där så länge. Men vi är ett lokalt hälsokafé så vi fokuserar mycket på raw food och sånt lite nyttigare fika. Och så väldigt mycket närodlat, svensk kyckling och med grönsaker från Greks i Väse. Och ja, det är vårt fokus så. Behöver det smaka så mycket annorlunda för det eller smakar det annorlunda? Det smakar väl snarare bättre tycker vi. Det är väldigt, väldigt mycket mer smak så i, om man jämför liksom, ja men vi brukar jämföra så grönsaker från andra länder som, och de som vi köper och det är verkligen skillnad så att det är väl snarare bättre smak på det tycker jag. Och sen är ni här på mässan här då och försöker att få fler att testa av er. Ja, precis. Ja. Ja, så folk kan, eller vet vilka vi är för att vi är ju ganska nya så att det behövs ju lite från
andra också. Jag ser att du har någon snällkalender här, berätta lite. Ja, det stämmer. Vi är ju huvudsponsor åt Friends som är mot mobbning och jobbar mot mobbning i skolan och i ungdomarna. Och de ger ju ut den här snällkalendern varje år. Och den här snällkalendern under varje lucka så är det ett uppdrag de ska göra varje dag. Något snällt, öppna en dörr åt någon eller säga en snäll sak till någon kompis eller något sånt där. Och eftersom vi är huvudsponsor så säljer vi dem här nu då. Här till halva priset så står Swedbank för den andra halvan som bidrag till Friends verksamhet. Jag såg något fantastiskt här också som från förr i tiden lite grann för mig då, Lyckoslanten också. Lyckoslanten, ja det är ju en riktig nostalgitidning. Spara och slösa lever fortfarande. Lite ny tappning men den tidningen går fortfarande ut till alla mellanstadieelever faktiskt. Blir man snäll när man köper en snällkalender eller är det mer som krävs? Jag tror att man blir lite snäll och så lite vilja förstås. Det är ju så här att solkraft, det är framtiden. Vi kan inte hålla på och ösla på energi hur som helst, utan vi måste ta vara på den energi som faktiskt kommer ovanifrån från solen. Så är det. Och då är det ju så att det är väldigt smart med de nya panelerna här då, som faktiskt gör att man får att solpanelerna tillverkar likström. Likströmmen går ner till en växelriktare som gör om likströmmen till växelström och huset tar hand om det huset behöver och resten säljer man ut på nätet helt enkelt. Då. Så smart är det. Och det är en återbetalningstid på en sån här anläggning på ungefär ja, från 7 till 10 år. Kanske något längre om man har en besvärlig fastighet att installera på dem. Men det är otroligt klimatsmart och ekonomiskt. Om man då jämför med att man har pengar på banken och tar ut pengarna på banken och lägger dem på taket så får man en ränta på minst motsvarande 10% och en värdehöjning på huset. Jag tänker för att det här har ju, man har ju hört om solkraft i en väldigt massa år och det har naturligtvis utvecklats hela tiden. Men är det så bra nu så att man är framme så att man kan göra verkliga vinster på det här? Man kan göra vinster från dag ett och det är det som är väldigt roligt att jobba med det här. För att om vi tänker oss att jag vore en person som jobbar på en bank istället och bad någon och satsa pengar i någon den eller den fonden om jag säger så. Va? Så är det det att jag skulle ju inte veta, blir det någon avkastning på det här eller ej? Men det här vet jag blir garanterad avkastning från dag ett anläggningen är igång helt enkelt. Då, va? Och det är alltså en ren sparbörsa. Och om jag tänker, här är vi ju i Karlstad. Som de som bor i Karlstad och ute på Hammarö, Kristinehamn och Värmlandsnäs. Alltså, de har ju extra bra solinstrålning. Så att jag vågar till och med inte projektera en installation med vad man får. Utan jag brukar dra ner det lite grann egentligen. Då, för att inte säkringen ska gå, för då blir det inga nöjda kunder. Och miljövänligt då naturligtvis. Ja, allting är ju, det här är ju supermiljövänligt. Och just det här med att när jag projekterar en anläggning så brukar jag se till att man, om det är möjligt med takens beskaffenhet, att man då faktiskt då också ser till att göra det möjligt att utöka anläggningen i framtiden. För jag tror att, jag vet inte, har du en elbil idag till exempel? Nej, men jag tror att om 10 år så har väldigt många människor en elbil och då är det väldigt roligt att man kan utöka sin solcellsanläggning och lägga på mer paneler och kunna tanka hemma. Alltså, det är ju hur bra som helst att åka förbi bensinmacken och ge bensinmacken en sån där liten lång näsa. Energidrådgivare här på Karlstad kommun, vad är de vanligaste frågorna man får? Vilken värmepump är bäst? Det är standard. Men vi svarar inte på vilken värmepump som är bäst utan vi utvärderar de olika systemen och så förklarar vad är det du får om du köper de här olika produkterna. Liksom. Så det är lite mer vårt jobb. Och sen är det väldigt efterfrågan på solceller just nu. Många vill veta liksom hur ska jag göra för att kontakta företagen för att liksom veta vem, hur får jag tag på de här som kan ge mig offerter. Liksom. Och vad ska jag göra när jag har fått offerterna liksom. Och hur söker man bidragen? Och det, vi får väldigt mycket frågor om det. När du går in och så här och ska ta emot lite frågor och så, hur tycker du man ska agera när man har med sin egen energi då? Man ska fundera över helheten. Man ska fundera liksom över klimatskalet man har i huset. Att jag kanske inte behöver göra av med så här mycket energi. Istället för att se hur kan jag producera den på det billigaste möjliga sättet.
behöver jag byta fönster? Kan jag tilläggsisolera? Ska jag se över isolering på vinden? Då hjälper vi ofta till och ser till så att det inte blir några fallgropar med att man bygger in fukt i huset och får fukt, liksom mögelutslag. Så vi hjälper till med väldigt mycket sådana bitar. Och det är den energin som vi inte använder, den är den bästa. Det är bara att höra av sig till kommunen och försöka att få en tid med dig kanske. Det är bara att höra av sig, så bokar vi in ett personlig rådgivning om man vill det. Och har man inte möjlighet att komma så kan vi ta ett telefonmöte. Och vissa vill bara ha svar på mail. Så vi tar alla möjliga alternativ. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Din försäkring är Värmland, med din nöjdest kunderna på bil- och företagsförsäkring och Skoghalls Folkets hus.